Äntligen! Nu ska vi prata grinläsning. Jag börjar läsa grinen redan fram emot grin. Jag samlar information av när jag slår och mina medspelare spelar in bollarna mot grin. Då får jag god hjälp av att se hur beter sig bollarna på grin. När de rullar fram mot hål och kanske förbi och framförallt när de tappar fart. Hur rullar de sista metrarna? Det kommer att hjälpa mig att bli bättre på grin. Nu har jag kommit in på grin. Och då tittar jag efter onduleringar och kullar. Jag tittar även efter vilken sida på grin har en hög sida och vilken har en låg. Jag ser, är det uppför eller nerför? Det kommer att hjälpa mig att läsa grinen bättre. Jag brukar också tänka som om jag hade en boll som jag skulle kasta. För att se hur rullar bollen, hur kommer den bete sig? Ja, där kan vi se. När den tappar fart fram emot hål så kommer den vika av mer. Vanligaste misstaget på green är att vi slår bollarna för rakt mot hål och gärna lite för hårt. Det resulterar i att vi sliter med returerna. Så att jag tänker att när du ska bli bättre på greenläsning, läs och samla information både innan du kommer upp på green och när du är på green. Och använd gärna det här tipset med att tänk som om du hade kastat en boll. Lycka till!